och välkomna till Morningstar. Vet ni vad? Jag sitter här på kontoret och klockan är 10:11. Och Noah är inte här idag och Lennart är iväg på annat håll. Och så sitter jag och läser Bibeln lite grann. Och så är jag i den delen i Bibeln som kallas Nya Testamentet. Det finns ju Gamla Testamentet och Nya Testamentet. Och Nya Testamentet, där står det ju jättemycket om när Jesus levde och vandrade här på jorden. Och så står det mycket om de första kristna, när Jesus hade uppstått och åkt upp till pappa Gud i himlen. Så var det ju liksom människorna på jordens uppdrag, de som trodde på Gud och Jesus, att liksom föra vidare det budskapet om att Jesus, han är den enda sanne konungen. Och vi har ju Bibeln. Och Bibeln, det kallas ju Guds ord liksom. Det är när vi öppnar Bibeln och läser den, din barnbibel eller mamma och pappas bibel eller så. Då är det Guds ord, då är det Gud som talar till oss. Och det är ju väldigt bra att vi har Bibeln. Vi kan läsa om massa grejer där. Vi kan läsa om när Jesus gick på vattnet. Eller när Mose räddade slavarna från Egypten. Och så massa bra grejer där. Det står bra grejer. Och en grej som kanske kan ske är att man tar det som liksom, om man läser en berättelse om Jesus, vad han gjorde, då kanske det bara blir en berättelse sådär. Men det som står, det är ju faktiskt grejer som är bra för oss att höra. Och inte bara höra, utan göra. Så står det här. Här ska vi läsa. Där. Det står så här i Bibeln. Var ordets görare, inte bara dess hörare. Alltså, du ska inte bara höra vad som står i Bibeln så här. Du ska inte bara höra att, ja, men man kan ge pengar och kärlek och kläder till de fattiga, utan man ska göra det också. Eller till exempel gyllene regeln står det i Bibeln. Vill man ha en kompis så får man vara en kompis. Du kan ju inte gå fram och slå någon och hoppas på att den personen sen ska bli din vän, utan man får ju vara en kompis om man vill ha en kompis. Och det står ju i Bibeln. Då är det ju bra att vi också gör det som står i Bibeln. Att man är en kompis. Inte bara att man har hört att, ja, men man kan vara en kompis. Utan att man är en kompis. Guds ord ska man inte bara höra som en saga. Eller en berättelse eller någonting bra som står i en bok. Utan man ska göra det som man får lära sig i Bibeln när man läser den. Man kan lära sig massa bra grejer. Hur man ska vara och vad man kan säga och vilka gåvor man kan ha, massa grejer. Men det fina är att vi också får göra det som står i Bibeln. Att vi får pröva oss fram och att vi får upptäcka nya grejer. Och vet du vad som är bra? Det håller. Det som står i Guds ord, det håller. Det tycker jag är ganska bra, faktiskt. Så det är dagens morgonstart, att man inte bara ska höra. Det är klart att man ska höra det som står i Bibeln. Men man kan också göra det, eller man ska göra det. Så om du har lärt dig något nytt eller upptäckt något nytt i det, om du har läst din Bibel, så prova dig fram och prova och gör ifall det håller i längden. Se ifall man kan vara en kompis. Det tror jag man kan. Du får ha en bra dag, så syns vi imorgon. Hejdå.